Thomas P heter jag. Lokförare, kör godståg. Har även en Instagram. Följ mig här. Vart jag nu gör av den länken. Här kanske. Här kommer den. Klicka där, gå in. Jag lägger upp lite bilder. Jag ska försöka bli bättre på att lägga upp lite bilder. Men det ligger 10-12 där nu i alla fall, än så länge. Idag är jag på väg till Göteborg från Jönköping. Som vanligt nästan nu för tiden. Jag kör dit, kör den här sträckan väldigt ofta nu. Det är lite dålig med variation just nu, men det är som det. Så jag har filmat lite från en lite annan vinkel här inifrån hytten. Så ni ska få titta på det här när jag har bladdrat färdigt. Ett jättestort tack till er som har tryckt på bli medlemknappen. Jätte uppskattat, jättekul. Och även ett stort tack till er som har visat uppskattning genom att trycka på thanks-knappen här nere. Någonstans. Jätte uppskattat. Det här ger mig lite andra möjligheter så småningom om ni tänker vara så här givmilda. Att jag kommer nog i nästa steg köpa mig en ordentlig mic att ha hemma. Då skulle jag kunna lägga voiceovers och prata och förklara under tiden ni ser bilderna. Så kan jag försöka förklara det under tiden. Jag är jättetacksam för alla bidrag jag har fått. Det värmer och det hjälper kanalen ofantligt mycket. Tack så jättemycket.
Jag har kommit så långt som till Kville. Bangård där nu på väg ner till Skandhamn med mina vagnar. Hemresan sen avgår vid 12:30 i natt, så det är mörkt redan då, så det blir nog inte så mycket mer filmat idag. Så jag får passa på att tacka för mig för den här gången. Ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då!